Det är dömd straff efter den incidenten. Vad säger du, Jon? Ja, det för, till att börja med så känns det väldigt klumpigt av Tommy Naurin, måste jag säga. Viktor Claesson kom in i hög fart men är ju på väg mot hörnflaggan med målet i ryggen, så att säga. Fel sida om Noah Sonko Sundberg. Även om Naurin går på bollen så är han alldeles för sen, och jag ser det som en regelrätt straff faktiskt. Det är en kontakt där och en hand på en fot och en straff. Och då är det Marcus Rodén som vi träffade innan här, som ju sa att han gärna skulle göra lite fler poäng, lite fler mål. Han gjorde 7 mål i fjol, står på 1 mål nu. Nu har han ju en jättechans här att öka på den där skörden. Ja, det är svårt att säga emot på den. Rodén mot Naurin. Ja, det är säkert av Rodén som blir väldigt nöjd där när nu Elfsborg är på väg att vända på den här steken. Ja, verkligen. Så det är precis de två. Det var en Lundevall med i förspelet där också, men annars så är det Viktor Claesson som fixar straffen och Rodén som slår den i nät. Och precis som du var inne på, Anders, de har drivit den här matchen. Fint gjort också. Vänta ner Naurin. Lägger bollen i andra hörnet. Ett säker straff också i mål bakom